Jag heter Sebastian Forsberg, 30 år gammal, jobbar på Kilbergsskolan i årskurs 6 som klassföreståndare. Jag har ämnena matte, NO och teknik. Jag blev lärare för att jag hade väldigt bra förebilder. Särskilt i låg- och mellanstadiet hade jag väldigt bra lärare. Så jag tror att jag bestämde mig redan då för att bli lärare. Sen är det något som har hängt med mig, och även om jag tog 7 år tror jag, uppehåll från studien efter gymnasiet, så har jag ändå alltid hängt med mig. Sen tog jag tag i det och jag trivs utomordentligt bra med det nu. Det bästa med att vara lärare är när man har genomgång med klassen och man ser på eleverna att de förstår och hänger med i vad jag pratar om. Det är en häftig känsla. Sen är det ju också fantastiskt med all uppskattning man får från eleverna. De uppskattar mig och jag uppskattar dem, så det är ömsesidigt. Hur funkar det? Jag läste till lärare på högskolan i Gävle. Och då läste jag på distans. Vilket jag trivdes utmärkt med. Jag fick lägga upp lite egna tider när jag skulle plugga och så. Och vi hade mycket praktik. Så det var ju också en bra sak. Man får komma ut i verksamheten och se hur det fungerar på riktigt. Samtidigt så hade vi tillgång till högskoleenheten här i Bollnäs, uppe på Heden. Och då var det var jag och två tjejer till som pluggade samma linje då från Bollnäs. Och då brukar vi träffas där uppe och ja, antingen lyssnar man på föreläsningen tillsammans eller så satt vi där och pluggade. Och det är ett väldigt bra alternativ, för oftast fick vi mer gjort om vi kom hemifrån. De bästa sakerna med att bli lärare, det är framförallt att det är en utmaning varje dag. Det är en ny dag varje dag. Du går inte till jobbet, du blir aldrig slentrianskt så att det blir samma sak hela tiden. Och det finns jobb. Du kommer inte behöva oroa dig över jobb. Lönerna är på väg uppåt. Du kommer få jättemycket uppskattning från eleverna. Och lägger man ner den tid som behövs så kommer man få jättemycket tillbaka, har jag märkt. Det har inte varit en enda morgon tror jag som jag vaknat och känt att jag har haft något problem att gå till jobbet, utan snarare att jag längtat till jobbet. Så plugga på distans och bli lärare.